När jag fiskade förut så fiskade jag med en goddad caddis. Mm. Ville inte ta på den. Nej. Satte på en myra. Mm. Upp och vände. Så tänkte jag på vad du sa igår. Att du ska lära mig bilda din superpuppa. Mm. Och då bytte jag till en typ superpuppa, nämligen. Den här. Men se där, ja. Och det var det jag fick på. Så du fick höra igen på den här? Yes. Ah. Men så tänkte jag när jag fiskade med den här, den känns lite tung. Materialet känns lite... Precis. Det är som att det är koppartråd på den, va? Ja, det ser så ut. Och din variant kanske är lättare, flyter bättre. Ja. Kan vi binda en sån? Men det tycker jag vi kan göra. Mm. Fäster vi tråden? Yes. Tänk nu på att det är många år sedan jag bandade fluga. Jag börjar med att linda hela kroken. Exakt. Så att det fäster bra. Rätt tänkt, va? Kan du binda ända bak till... Till krokböjen? Precis, strax innan krokböjen där. Jag gör någon liten knut så också. Okej, okay. Ja. Så. Snyggt, va? Mm. Nu sitter den där. Nu sitter den. Snyggt. Så. Så det är egentligen tre moment på en superpuppa. Det är ett hackel. Mm. Och så en bakkropp och en framkropp. Ja. Och här får du välja om du vill ha svart eller brun. Jag vill ha svart. Du vill ha svart. Tuppnacke. Så ska vi börja med att binda in den. Så kan jag ta brun. Men nu ska jag välja något som inte är för... Ja, precis. För vi kan, jag kan visa dig. För det som är, vi ska binda en superpuppa som imiterar en simmande nattslända. Mm. Nattsländepuppa. Så att det man vill åt är ju att de här benen som sprötar på sidorna. Man klipper på både ovansidan och nedsidan. Men så vill man åt det här. Det får inte vara för långt, va? Inte för kort. Inte för, ja, men exakt, alldeles lagom. Typ för så. Den krok. Jag brukar att jag gör att jag böjer den. Om du tar loss den. Så kan du titta lite genom att ha den nära. För nu har vi valt en krok storlek 14. Mm. Så det tycker jag blir skitbra. Kör vi den. Kör på den. Binder du in med toppen först, det gör du, va? Mm. Det jag brukar göra, där du känner att det blir bra längd på håret. Där brukar jag, ska jag visa? Ja. Där brukar jag stripa bort lite hår. Så här, ja, men här är kring så blir det bra. Så. Då stripar jag bort lite så jag får fram stammen. Så man kan skala av stammen lite. Och så binder du in den där. Den där. Yes. Där bak. Kommer det bli jättesnyggt. Men du har bundit lite flugor förut. Ja, ja. Bundit jättemycket. Men jag har sagt, jag är ringrostig. Men nu antar jag att nu ska vi göra lite dubbing då. Ja. Ja. Precis. Och de färgerna jag tycker funkar riktigt bra här, det är ju den där caddis gröna och svart fram. Eller gul och svart. Mm. Också riktigt bra. Så den då? Ja. Och vad är det här för? Det är något syntetmaterial eller? Ja, det är Flyrite. Det är syntet. Ta bara lite så, va? Ja. Det är för mycket? Ja, det är lite för mycket. Men man kan börja med lite och sen bygga upp den. För det man vill med superpuppan är att den ska inte vara så upp. Den ska inte vara smal och bli tjockare. Utan den är ganska jämn, tjock på hela krokskaftet liksom. Och den vill man binda in kanske en tredjedel fram. Så här, tänker jag. Rätt eller fel? Ja. Och... Ett tips där är att man ska alltid snurra åt ett och samma håll. Så kan du blöta dina fingrar lite. Och så tvinnar man det alltid åt samma håll. Ja, men snyggt. Ska se om jag hittar någon bra. Och jämnt och fint. Inga klumpar, va? Ska det vara? Ja, men snyggt. Jajamän. Duger det? Är det för tunt? Nej, jättefint.
börja där. Hellre att man börjar lite tunt och så kan man bygga på lite mer. Och så ungefär en tredjedel. Dit. En till. Ja, men där någonstans börjar det bli bra. Jajamän. Så kan du nästan bygga på bak en sväng igen. Jag blir inte för tjock där nu. Det där ser jättebra ut. Mm. Då tar jag bort resten. Jajamän. Vad sa vi? Du kör svart. Svart ska du köra nu. Ja, i alla fall så brukar jag se till att man har mörkare framkropp. På... Ska vi köra på den lilla, den här röda? Ja. Vilken funkar bäst här tror du? Du tror svart. Ja, men det var ju lite på roströd som du fick i förmiddags. Då kör den. Man ska köra det man tror på. Så är det. Är du en likadan? Fast bättre? Ja. jag tror snyggare. Nej, det tror inte jag. Men däremot så tror jag ska ta grön och grön och svart. Och det som är bra med den här, den är ju ack så enkel att binda, men den är ju... Du kan ju fiska den på fridriftande eller att du strippar den lite. Mm, den kan röra sig lite. Ja, och det gör inget att den kommer nästan lite under vatten. Hur långt binder du fram? Ja, men det där är ju jättesnyggt. Jajamän, för så länge du har krokskaftet kvar där, ja. Så du har någonstans att fästa sen. Ska jag ta bort resten och binda fast? Eller ska jag lite mer? Det ser livsfarligt ut. Nej, men det blir superbra. Och det här är lite olika beroende på vilka vatten man fiskar i. Men här i King så tycker jag att det funkar bra med de här färgerna. Men det kan ju vara något... Helt andra färger som funkar på harren i Österdalälven. Så att det som är roligt, man får prova sig fram lite. Är den för smal när? Den är inte så matig eller? Ja, men det är inte dumt heller. Jag tycker den där blir jättefin, ja. Snyggt. Så är det det här sista då, att man ska klara krokögat. Så man får igenom tapsen. Gör du knut avslutningen på frihand eller kör du whip finisher? Du gör ett enkelt halvslag. Ja. Det tycker jag funkar bra. Sen kan man ju lacka lite eller lägga på en droppe lim beroende på vad det är för fluga man binder. Alltså det är inte så lätt att göra det här halvslaget. Jag tycker det lilla whip finishen är bra. Sen har jag ett gammalt trick jag lärde mig. Rädda krokögat här. Okej, hur gör jag nu för att inte klippa för mycket? Mm. Nu, för på en simmande nattslundepuppa så är det ju framförallt spröterna på sidorna
av puppan. Så då brukar jag bara se till att man går, jag håller en stadig hand så här och så går jag underifrån. Okej, du går från det hållet. Det är smart. Så. Mm. Stadig hand. Och sen kör du ryggen? Ja, det, precis. Man kan skippa och klippa ryggen. Eller så klipper man ryggen. För det ser ju inte fiskarna. Så att man själv kan se flugan lite bättre. Men, ska vi spara det då? Annars så klipper man. Om man vill tro på riktigt, om det ska vara riktigt. Ska vara riktigt. Ja, men då klipper jag. Jag vill att det ska vara riktigt. Ingen fusk. Ingen fusk. Första flugan i mannaminne. Ja, men. Det var inte perfekt. Jag tycker det var jättefint. Jag menar. Ja. Går den att få fisk på? Eller ja, ska jag garanterat. Ja, nej. 100%? Ja, men 90 eller? Att du kommer få fisk. Jo, nog får vi fisk på den där. Jag tror det är bra färger. Mm. Snyggt. Men då skulle jag vilja, den här flugan betyder väldigt mycket för mig. Mm. För det var så länge sedan banden. Mm. Så det är en magisk fluga. Jag vill att du ska fånga nästa fisk på den. Är det sant? Ja. Eller ska jag ta en annan färg? Eller ska jag? Ja, men självklart. Ja, men det borde väl. Det fixar vi. Du sa att den var bra. Ja, jag vet. För att boosta ditt självförtroende. Nej, men det tror jag definitivt. Det är en superfin fluga och bra färger. Jag kan göra en ny bättre än här. Nej. Vi kör på den här, Martin.